imponerande facit, den här herren. Utmanas av landsmannen Retivich. Kan bli farlig här i Dresden, har gjort fina resultat här vid flera tillfällen tidigare. Alexander Bolshunov då, världscupledaren. Retivich och Bolshunov, alltså de båda ryssarna, och sen har vi två amerikanare då. Simon Hamilton. Ser det en sprintseger. Det var i Tour de Ski för 6 år sedan, tror jag, som Hamilton tog sin seger. Och så här har vi Andrew Young. Britten som har visat fin, fin form. Och så Bolger då, den andra amerikanen. Och Hamilton kanske är inspirerad av att frugan tog pallplats precis innan där. Ja, kan vi säga. Cobble som har lagt till ett Hamilton då i sitt namn sen tidigare. Visa att han försöker ta täten från start nu. Pellegrino och göra som i Davos förra helgen. Att ligga i tät och köra hårt och inte hamna i någon strul. Ja, då hade ju till och med en sån som Bolshunov lite svårt att hänga med, ja, när Pellegrino gick för allt han hade. Om den taktiken han använder sig av idag också då. Pellegrino i mitten vill ha ledningen här. Får han väl också. Ser så ut, ja. Retivich är den som är närmast bakom. Ryssen med nummer 10 där. Ja, det är till och med så att Retivich kanske går upp i ledningen. De går sida vid sida. Pellegrino och Retivich. Och så är det Young som är närmast bakom. Stav på Young också, precis som på Lampic. I samma läge, på tredje plats i finalen, så får Young problem. Går av långt där nere vid trugan. En skida som slår mot garanterat. Så han slår av den, precis som för trugan. Faller han tillbaka då? Han måste byta stav. Det går inte att köra med det där. Nej, han behåller en ganska bra position, men tappar ju positioner här nu på rakan när Pellegrino kör hårt med Retivich bakom sig och med Bolshunov som vill förbättra positionen nu. På väg mot varvning. Så är det italienaren Federico Pellegrino som går först ut på andra varvet nu. Får vi se en fartökning nu också kanske från italienaren. Retivich hänger med. Det är Bolshunov också. Federico Pellegrino, Gleb Retivich och Bolshunov. Alexander Bolshunov. Och Young är med där. Kommer tillbaka här. Det är klart att kosta krafter där, men gör han en Lampic idag? Ja, kanske, Andrew Young. Han var ju stark på upploppet. Titta, han kliver in framför Bolshunov. Och går han på insidan säkert. Glider förbi Retivich också. Upp på andra plats, Andrew Young. Vilka snygga manövers från britten. Verkligen, han var ju urstark på upploppet i semifinalen. Det här är inte avgjort. Ska han till och med kunna utmana självaste Pellegrino här? Men han har ju ett gyllene läge nu. Det kan vara fel skär. Federico Pellegrino, italienaren, att kanske ta sin 15:e seger i världscupen. Han har ledningen för Andrew Young och sen är det ryssarna där bakom. Retivich går ut nu med Bolshunov i ryggen och försöker utmana på upploppet, men det är Federico Pellegrino som vinner för 15:e gången och Young, han är tvåa. Ja, sensationellt. Retivich tar tredjeplatsen och Bolshunov är fyra. Ja, han var starkast Pellegrino, men Young, verkligen är han inte comeback. Med tanke på att han bryter staven och backar tillbaka, får en ny stav och ändå åker upp och blir tvåa. Mycket imponerande, men som sagt, Pellegrino hade kontroll på det här idag. Federico Pellegrino vinner. Ingen överraskning det. Young, pallplats för andra helgen i rad. Det är en tredje pallplats, ja, bara totalt i karriären för den här 28-åringen. Så att det är riktigt, riktigt starkt av nummer 5 här, Andrew Young. Men Pellegrino, dagens man i Dresden, och med de orden så tackar vi här. Fendrich försöker ta starten och hålla ett högt tempo hela vägen. Nadine Fendrich som jagar
första segern faktiskt i världscupen. Har varit på pallen vid några tillfällen men aldrig vunnit. Nu har hon en fin, fin möjlighet här. Hon har fyra förra helgen i Davos där hon schabblar bort pallplatsen på sista metrarna. Van der Graaf tittar sig över axeln och ser att Fender sticker fram. Precis som i semifinalerna, det är ingen Fender som går till spets och Van der Graaf lägger sig i rygg. Men nu är skillnaden att Lampic tränger sig väl kanske emellan där. Staven av på Lampic. I inte bra lägen, hon precis hade skulle kliva fram på andra plats. Nu kan hon för sig gå med benen här. Kan hon få en ny stav i farten på något sätt här? Det där är inte bra för Lampic som fortfarande är trea. Där får hon stav men ska in med handen i remmen också. Här kommer de tappa ner till sjätte och sista plats. Och det där var inte bra. Inte bra alls för Lampic. Men bra går det för Schweiz. De har samma läge nu som i semifinalen. Nadine Fendrich före Loreen van der Graaf. Och Colwell på tredje plats där. Smyger med. Fjärde raka finalen här i Dresden. Scardoni är fyra och nu försöker Lampic avancera. Ta sig fram, ja. Måste hon göra, men det här kostar jättemycket kraft. Det är Diggins som är allra sist nu när vi ger oss ut på det andra och sista varvet. Fendrich, van der Graaf, etta och tvåa. Dubbelt Schweiz alltså. Och nu är ju då Lampic tillbaka, men hur mycket har det där kostat? Ja, mycket. Fenders kommer att köra allt de kan. Går stenhårt nu. Men Colwell följer ju med. Colwell har hittat fram och är nu på andra plats. Och van der Graaf ser lite trött ut. Ja, det blir lucka bakom Colwell nu. Det blir en stor lucka direkt. Det står mellan Fenders och Colwell just nu. Nadine Fendrich, Sophie Colwell Hamilton. Står på benen genom den kurvan. Och där bakom så är det Lampic som är trea nu. Ja, imponerande kom upp där. Riktigt bra gjort av slovenskan. Upp på tredje plats, men det blir tufft att utmana om segern väl. Otroligt starkt det var med att köra om den då, trots att bryta staven. Fendrich, Colwell, Lampic. Och så försöker också Diggins ansluta nu och vara med och göra upp om pallplatserna. Det är strax bara upploppet som återstår. Fendrich har ledningen och det är Colwell som är närmast bakom. Lampic försöker utmana men orkar inte. Det blir Nadine Fendrich, schweiziskan som tar första segern i karriären här i Dresden. Colwell är tvåa. Lampic urstarkt in på tredje plats. Tyckte jag att det såg ut som, men vi ska ha en fotofinish där. Ja. Men Fendrich har sett bra ut hela dagen så att det är en favoritseger. Men Lampic bryter staven i en final och ändå var med och köra om pallplatser. Otroligt imponerande. Nadine Fendrich har varit på pallen tidigare vid några tillfällen men aldrig högst upp. Och det får hon, dit får hon kliva upp idag då. Och här har vi en som alltid lyckas. Här är sämre kval i morse med 15:e plats bara för Sophie Colwell Hamilton. Men...